Varmt välkommen till SM6 YC On Air. Hoppas du har en riktigt skön sommar. Igår så var jag och min son ute och vi tog med oss cyklarna för att cykla ifrån Juvik på fastlandet ut till Hönö. Via Fotu och åter ut till Hönö för att aktivera Parks on Air, World Flora and Fauna och Islands on Air. Ja, det blev en helt underbar dag. 28 grader i skuggan, så det var varmt så det räckte och blev över. Efter aktiveringen här så har jag gjort en utrustningslista som jag hoppas att du kan ha användning av, och du hittar den i beskrivningen redan. Varmt välkommen till SM6 YC On Air. Ja, jag och min son har haft en rejäl cykeltur idag här. Vi parkerade bilen ute i Juvik utanför Hönö, och sedan tog vi färjan över till Hönö. Och så cyklar vi upp till Fotu och runt här och har vi ätit lite god mat vid Hönöklova. Och nu har vi kommit ut till Ersviken ut vid Hönörö. Och ja, vi tänkte vi skulle aktivera Ersviken här på Pota, Flora and Fauna, och det här är också en IOTA, en ö, Hönö givetvis. Så det blir ju en IOTA-aktivering också, tror jag, enligt alla konstens regler. Ja, det har varit rejält varmt idag, 28 grader, så att ja, det har varit riktigt tufft faktiskt att cykla runt här, trots att det har varit en liten sväng. Men det har varit väldigt, väldigt varmt och solen har verkligen varit högt och det har varit vindstilla. Men nu är vi ute vid havet och det börjar blåsa, vilket är skönt för att det är rejält varmt, det måste jag ju säga. Ja, så är det när man kör Pota och Flora and Fauna på sommarens hittills varmaste dag. Men nu kör vi igång här och upprättar stationen. Ja, vad har jag med mig för grejer idag? Ja, jag tänkte att vi skulle köra givetvis Chameleons SS17. Perfekt här ute vid havet för att göra det så enkelt som möjligt för en. Det här med att ta ut en mast hit ut känns ju lite bökigt. Det är svårt att sätta upp en mast här. Det är klart att det kan säkert finnas lite fästpunkter för Sotabeams ultralight antenn. Men vid havet så föredrar jag än så länge i alla fall att köra Chameleons vertikalutrustning. Här har jag då spiken med annan här som jag tänker dra i backen och köra helt enkelt Pota, Flora and Fauna och IOTA här med den här fantastiskt fina utsikten. Och här i har jag mitt 12 amperes batteri. Så det här var fulladdat idag så det fick följa med ut. Och jag kör FX4 CR. Det är ju alldeles perfekt att ha en så lätt ryggsäck som möjligt när man är ute. Ja, så nu blir det att upprätta antennen här. Ja, det blir ju kanonfint att upprätta SS17 med den här fina utsikten. Ska vi se om vi hittar tillräckligt med djup i jorden här. Ja, det tror jag ska fungera alldeles perfekt här. Så spiken sitter i. Jag kör SS17 och jag tänker att jag ska köra den i fullt uppfällt läge då, utdraget läge. Jag koncentrerar mig på 20 meter. Jag kör inte något annat idag, utan i alla fall inte 40 meter, utan det ska väl bli fint med 20 meter här. Vi kör några stationer här för att njuta utav vädret innan vi cyklar tillbaks genom Hönö till ta färjan över till Juvik och bilen hem till Onsala igen. Men det här är ju inte helt dum cykeldag det här. Ja, i min Savotta kackaryggsäck har jag ju midjebältet. Och här har jag allting jag behöver. Jag skriver en utrustningslista nedan. Och du som följer mig på kanalen vet ju om att jag gärna kör FX4 CR. Jag kör lite lågeffekt. Men jag har också med mig Xtennas QRP midjantenn. Men nu är vi så långt ute så det är ju ingen idé att använda den. Här är också motvikt. Och också för den SS17. Och också möjligt att sätta dit då så jag kan göra få till 40 meter med tråd här också. Har den slopandet hus. Men det blir ingenting med det idag. Och en liten trevlig antennkabel också. Men alla länkar ner i beskrivningen här. Nu är det inte att man glömmer sina adaptrar. Det är lätt hänt. Det har hänt mig förr om man säger så. Men nu är den med. För nu har jag ju en PL-kontakt på den här antennen här. Och inte en BNC. Så nu är den med. Underbart. Det är lite jobbigt att glömma sakerna hemma. Det blir långt att åka om man säger så. Så gör gärna en checklista på grejerna. Och ibland tror man inte allting är med. Men då har man glömt en liten grej. Så att gör gärna en checklista. Ja, nu är det dags att starta aktiveringen i Ersdalen här.
Och här är både Pota, Flora Fauna och IOTA EU 043. Så nu hoppas vi på en trevlig aktivering här. Ja, jag har kollat så att antennen är avstämd, frekvensen är ledig och nu har jag spottat mig här. CQ Parks on Wear, CQ Flora Fauna and Islands on the Air. This is Sierra Mike 6, Papa Oscar Tango Alpha. Echo Alpha 3 Mike Papa, Mexico Papa, QSM. Echo Alpha 3 Mike Papa, hi friend, really nice to hear you. 592 Park over. United Tango 5 Papa Italy, United Tango 5 Papa Italy. United Tango 5 Papa Italy, really nice to hear you again, well, really nice. And you're 519 here at the ocean, over. UT5 Papa Italy, very good afternoon. 59, 73, 44, thank you. Thank you. Italy Whiskey 6 Delta Radio Hotel. Italy Whiskey 6 Delta Romeo Hotel, hi Claudio, really nice to hear you, you're 519. Thank you for the nice report. You're about 5 and 5, 55. The name is Claudio from Italy Whiskey 6 Delta Romeo Hotel. Thank you very much. 73. 73. Oscar Sierra 8 Delta United Tango 5 Zulu Charlie. Oscar Sierra 8 Delta, hi we're at, really nice to hear you, booming here, 519 plus, over. 5 and 5, Matthias. 5 and 5. Thank you. Mycket tack. Tack. QR set, we see Sierra Mike 6, Papa Oscar Tango Alpha. United Tango 5 Zulu Charlie. United Tango 5 Zulu Charlie, hi there Luvek, real nice to hear you, first time here, and you're booming, 519 over. I'm United Tango 5 Zulu Charlie, Zealandia Charlie, it's correct, Nicole. Thank you very much. You also 5x9 from signal from portable from Pota station. Thanks for new reference for me. 73, hi. Hej 73. Ja, det är ju inte dåligt att få aktivera både Parks on Air, Flora Fauna och Islands on the Air. Ja, alla 3 på en gång, riktigt kul. Blev 19 kuson här på 19 minuter. Ja, så det gick riktigt bra. Det var ju fullt drag här faktiskt på banden. Och det blev bara 20 meter. Jag lyssnar runt lite grann på övriga band som jag kan köra med antennen här. Det vill säga 15 meter och 10 meter. Men det var helt dött faktiskt. Det är riktigt tråkigt att teammatchbandet har varit så inaktivt här under våren och sommaren. Men så är det ibland. Hoppas det blir bättre så småningom. Men 19, det är ju i alla fall fullt ut för att få det här godkänt som Pota. Det krävs ju 44 för Flora Fauna. Men det blir komma tillbaks hit ut givetvis. Och ja, men riktigt gott att få sig en cykeltur. Kanske nästa gång inte riktigt välja kanske sommarens hittills varmaste dag, 28 grader, solen rätt upp i luften. Det var lite mycket för en 53-årig gubbe. Men kul i alla fall, och nu är du lite svalare och skönt att komma hit ut och svalka sig lite grann i blåsten. Jag gör en checklista till dig som du kan använda som utgångspunkt när du ska ut och köra portabelt. Jag lägger en länk nedanför i beskrivningen här. Hoppas jag att du kommer att användning utav den som är lite hjälp på vägen i alla fall. Det var allting ifrån SM6 Yngve Erik Cesar ute här i det vackra naturreservatet 73 och på åter eterhörande. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray, hi Rich, really nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.